Köket är en plats där vi tillbringar väldigt mycket tid med familjen. Det är en central plats i vårt hem. Barna pysslar och gör sina läxor här. Och vi umgås och äter mat tillsammans. Hos möbelmästarna fick vi hjälp att hitta möbler som passar vår familj. Det är därför vi handlar våra möbler hos möbelmästarna.